Nu lävar han igen den här jäveln. Ja, då kan han lävar med den här som jag har i ryggen också. Vad gör för någonting? Super badass. Ja, fan, jag hade den i ryggen. Det är den efter dig, Jon. Jag klickade på hissknappen. Hissen kommer inte. Nej, jag vet. Nu kommer en massa ambush command. Som vi kan använda i Goliath till det. Vad sjutton försvinner Goliath här på nu? Bara någon som trycker in. Han kommer äga den. Han kan inte HS honom själv. 25 000 ska det på honom när han är slägad. Han kan inte... Han har ingen huvud i bar. Det är ett jävla konstigt. Han har skjutit på honom. Ska vi attackera eller? Ja, jag får gå live borta. Han har ingen huvud. Vad fan är skit? Det är ett jävla skit. Oh my god, en till. Det är knappt. Det är den arten att söga ganska hårt. Gabba, skyggan. Granaten sög och skölden sög. Kommer till ambush. Kommer till ambush. Aj. Oh god, suicide mid det. Aj. Kan ni hjälpa mig upp, ja? Tack. Åh, jag såg inte huvudet, jag håsade. Snyggt. Ja, dålig. Aj, vad fan var det där? Det var väl din tur, typ... Basoken, Christian. Som man bara käpar rätt från den. Sara. Tell your friend Marcus munitions. I'm sure we'll be doing this again soon enough. Oh, här nu kan vi gå. Bara uppnå då. Och så är det verkligen bara skit. Riskerar du... Oh god, jag höll på. Ska vi? Hit bort finns det sista flaggan ifall vi ska ta flaggan. Ja, vi tar flaggan då. Nu är vi typ i början igen. Men jävla svårt det ska vara att skjuta headshot på nomader.
har ingen huvud. Typ inte. Så, fast jag lyckades. Kolla, en pil som visar uppåt, då går vi uppåt. Aj. Åh oh, nej. Åh, jag hatar Golias. Bara dra huvudet på honom och låta honom springa fritt. Ja, men det är det jag hatar. Det är man ska göra. För då gör man ingenting. Du bara står där och väntar på att han ska göra någonting. Jag måste ställa en gång. Titta hitåt. Jag ska se om jag kan hela det med headshot. 8 händer. Frågan är om jag har tillstått skett headshot. Så. Jag har hittat nytt ställe. Nu har vi varit här. Kanske vi var. Nej, vi har inte varit och slagit sen nu. Eller har du sprungit ner? Du kanske sprang förbi den. Ja, det har du nog. Ja, kul att ha en bit bort. Ska vi börja dra flaggan redan nu då, så sparar vi lite tid. Gubbsen är arga på. Ja, det kommer någon med sköld där borta. Vad en tjock märk. Ja. Badass nomader. Wow! Suicidal. Skit fullständigt i dag. Tack. Oh god. Den är precis bakom dig. Mm, jag förstod. Snipen är riktigt nice. Mm. Alltså den där nya menar du? Ja, den med 2000 som inte har någon sikte. Nu kommer badass psycho. Way. Okay. Badass midget. Hey, tryck på den. Aj. Snart klart. Jävlar, jag skadade fan 17 000 i headshot. Han hade fortfarande halva det i kvar. Först att folk hade pepparat honom innan. Men jävlar vad slut. Så, tar vi den sista. Är någon bakom som står och hjälper oss? Så, har vi nästa quest. Rackport var inte här. Arid Nexus, jo men jag är visst här. Eller är det bredvid? Nej, det blir vid. Fan, tar man sig upp dit? Så.
Jag tror den här har mer damage än vad min sopan. Hittar man nice. Ooh, a treasure map. Creep a bandit. Scatter the map. Give it to bandits. Nobody will ever find it. Never. Fan också, nu måste vi leta rätt på alla massa bandits igen, bara att de ska droppa bitar. Siren mod, burn chance, necromancer mod, commando, team shield regeneration och team charge. Det är ganska bra. Han kom ner dit. Trappan där borta. Ja, ja där. Battlefront skill också, om du använder det. Ingen aning, inte vad det är. Jag har mig. Det är bara shield recharge. Ja, den är bra om man inte är ego. Vad ska vi gå och göra? Jag har inte ego. Röda gubbar, så får vi ta på mätbit. Åh, det är mat! Ja. Är det mat? Åh! Nej, du kan ta den där. Vad är det? Ska vi pausa här bara, eller ska vi stänga av eller? Men vi kan ju döda den här jäveln. Vi kanske droppar någonting, jag får inte någon väg. Det är två stycken här, inte en få. Han fastnade. Ah, står det bra. I have found health. Du kyckling som fan. Ah, loot midget! Du kissar på mig. Hjälp mig, han kissar. Holy shit. Loot midget, han hade inte ett piss. Fuck you. Det har vi typ aldrig. Spåna bara nya saker hela tiden. Commando mob. Samma som där uppe fast 1% mindre. Jag glider fram. Rocket launcher. Slag. En dag. Men okej. Jag kan inte gå in där. Jag sitter fast. Ni känner den in. Ska vi ta och stänga av? Ja, det... Ja, antar jag. Ja, det. Nej, inte jag heller. Collect clues. Alltså, har du spelat något spel som inte är, det är på egentligen? Ja just det är F på isen. Vad fan har de på F för? Det är... Typ, jag ändrar till E bara för det alltså. Jag gillar inte att ha dem på F. Va? Vad är det dummaste jag hört? Scroll? Eller 1, 2, 3, 4? Alltså på riktigt, du glömmer så fort alltså. Det är fan en bedrift alltså. Jävlar. Köpte en Batman själv. Whoops. Det här är svaga gubbar. Du, är du ens medveten om vart fan vi ska alltså? Ja, det var där. Jaha, jag trodde du hoppade ner. Vad där? Johan, är du med oss eller? Striden kommer till dig nu. Fan, är Christian någonstans? Var du på död?
fan var det där för jävla baby? Jag kommer ner och hjälper. Eller vänta, jag behövde inte ens komma ner. Just. Fan, jag kanske måste komma ner i alla fall. Skit. En bil verkligen trycker ut mig mot kanten. Jag är så på kanten. Jag lever! Jag tror inte vi ska upp på... Text upp den. Alltså, Johan, kolla hit. Johan, allvarligt alltså. Killen går typ framför mitt ansikte, han skjuter inte på mig. Nu fattar han vart jag är. Tror jag var. Just det var den snipern, den jäppen. Ja, det hade slutat där nere. Ja, vill du ha eskort upp den? Du ser ju utropstecknet. Nej, vänta, förlåt. Det var just det, var inte alls det. Vad dum. Jag skojar bara. Just det, vi ska döda banditerna innan det här området. Och de kommer droppa ledtrådar. Så var det. Allvarligt alltså, jag tror spelet håller på att krascha eller någonting. För att, nej men, fan, först gubben där uppe som stod bredvid mig inte attackerade. Sen jag hoppade ner här så landade jag typ bredvid en normal som fortfarande stod och stirrade upp i luften. Och bara, när kommer han ner ungefär? Var det svårt att klara extreme-banan på Trials Evolution först? Vilken bana? Jävlar. Du har klarat de som vi har kört också, eller? Har du börjat lära dig hur man ska göra nu? Jag skadade mest på en. Aj! Men din fula fan! Men jag måste ladda dem. Nej, så var det någon som dödade. Hjälp mig! Nej. Vi lär oss. Alltså, vi har ändå kört en hel del alltså. Jag tror jag har 38 speltimmar nu. Hopp! Var är jag någonstans? Jävlar jag. Det här är jävla märkligt alltså. Va? Där! Någon droppade någonting. Ja, det låter det. Där. Fan, det är upp det. Jag vet inte ens var där kommer upp. Är du där nere? Nej, du är uppe. Jag försöker komma upp. En kvar. Nej, det är skönt om det jävla gruppsatsen ur vägen nu. Alltså. Jag vet inte, jag hade något innan. Eller? Alltså, grejen är att jag har ganska bra kontakt med min handledare under tiden. Hon kollade den liksom igår kväll, typ. Och hon sa att det verkade liksom, det verkar gå åtminstone till opponering. Och om det är samma sak som förra gången, så går den till opponering, då betyder det att den är godkänd. Alltså, opponering, det är då att man ska sitta och granska varandra, typ så. Nej, för jag kom på det här efteråt. Då.
Men som sagt, går det inte den granskningen, då brukar det gå vara lugnt. Ja, jag måste... Jag har en kvar sak att fixa med en annan persons uppsats. Så är en kvar sak. En kvar sak kvar. Och det är att... Jag höll på att granska andras uppsatser i mars där, när de andra gjorde det, som ett mindre scen. Men nu väntar jag på att schemat ska komma ut för granskningen. Och jag ska alltså... Men jag ska göra någonting som kallas akribigranskning. Och det är i stort sett bara att jag ska kolla... att alla källhänvisningar och sånt stämmer på en uppsats. Och sen så måste jag få tag på samma material som den personen använt och göra typ den här stickprov, du vet, man bara säger, jaha, stämmer det här som den här punkten säger? Gör inte det, det där. Det är typ det jag ska göra. Ja, på ungefär. De kommer ju också kolla sen också, självklart. Så nej, men det är liksom det jag har kvar i stort sett i skriftarbete, och sen så slutar min praktik den sista maj. Och sen så har jag typ ledigt till den 5 juni, där vi har ett avslutningsseminarium där vi bara ska sitta och diskutera lite grann. Jag har lov, inofficiellt har jag lov den 28 maj då alla mina skriftliga grejer är klara. Men officiellt så har jag lov den 5 juni. För det är då liksom, då är allt verkligen skolarbete klart för den här tiden. 5 juni. Nej. Jag vet att skolan jag praktiserar på, Sturbyskolan, de har ju typ så här 12 juni någonting om då. Ja. Händer det ibland. Nej, nej. De vet inte vad du är för något, Christian. Vad är du för något? Åh, jävlar. Ja. Stora gubbarna kommer. Ja, där. Alltså, gick du precis ner. Fan. Nej, Johan. Han gick ner precis efter dig. Vad är för något? Hittar ni roligt? Ja. Granat. Någonting som blir här på oss. Ja, inte så jävla dåligt. Den var rätt bra. Men då så. Wow, det är en sån där jävel. De suger in dess. No. Aj, förlåt, det var jag som tog brev. Så, wow. Just det, jag bett sönder en tand igår också. Det undrar jag också. Jag käkade, jag hade precis öppnat en polypåse för att få det bara få lite liksom så, något tugga på. Och så första jävla pollen. Så kände jag så här, bara, ja, det sitter schysst, en mjuk poly. Och så bara, nej vänta, det var något hårt här. Ibland får man ju lite hårdare varianter. Jag tänkte så här, fan, skit också. Då tänkte jag inte mer på det. Och så bara fortsätter jag tugga. Så bara, vänta, det är bara hårt på ena sidan. Ta ut den liksom i munnen bara. Och så ser jag så här, det finns en hård bit här. Ta loss den, så bara, fan, det ser ut som en tand. Och så bara, nej, så bara, nej, det kan det inte vara. Så kollar jag i spegeln, så bara saknas en stor bit av tanden, liksom, ena. Ja, hyfsat. Jag måste åka till tandläkaren imorgon. Jag fick tid imorgon 28. Ja, det är en... Va? En vapenlåda där uppe med bajsvapen. Vad sa du, Christian? Nej. Gjorde du samma saker? Tugga sönder? Nej, jag ramlade ju framåt. Mm, när gjorde du det? Jag vände i femman eller något sånt. Jaha, du menar så. Ja.
Ja, fan, ja, ni om någon vet ju att det inte är första gången jag är hos tandläkaren. Så att, men samtidigt så är det första gången jag är hos tandläkaren, så jag måste betala för mig själv. Så att, måste ha en punga ut 700... Typ 4 år? 3 år? 2 år? 3? Nej, 3, det är för 19. Ja. Så att, jag vet inte, de kom ju en kallelse typ så här, du vet, strax efter att jag tog av mig tandställningen. Och jag trodde att det var 18 som vi stod, men då sket jag i den. Och sen så har jag inte blivit av sen dess. Jag har inte haft något behov av att gå dit liksom. Mm, jag har inte haft några problem, jag liksom sköt ju tandborstning och sånt också. Så jag förstår inte hur fan tanden bara kunde paja. Mm. Nej, men jag tycker som sagt det är lite konstigt. Men det jag stör mig ännu mer på, det är att, eller både bra och dåligt, jag kan äta utan att det ilar med den här trasiga tanden. Jag kan borsta tänderna, men jag kan fan inte dricka alltså. Ja, men det är skitigt. Hur kan du skjuta sönder turtsarna på ett skott? Han har ett bra vapen. Du skadar typ minst 5 gånger mer än vad jag gör. En level högre. Nej, du ser, då är du nästan levlad då. Jag ligger fortfarande efter på grund av att jag är DC. Jag ligger fortfarande efter på grund av att jag är DC för. Oj, jag undrar om vi får göra den här uppdraget snart. Det är fan asroligt. Fanns något intressant här? Jag vill gå dit! Nej, men okej. Jaha, jag får inte ens gå dit. Alltså. Okej. I was just kidding, that's all. Why me? Alltså jag älskar den här förmågan att kunna hela fot på avstånd. Den är så jävligt skön. Ja, men den är så jävla skön alltså. Åh, oh, kartbiten! Jag hittar kartbiten! Jag hittar kartbiten! Ge mig! Ja, det måste vi byta... Ja, det är en fast travel. Då kan vi lika gärna hoppa och byta till något annat. Har vi något mer här? Collect rack parts. Cross the cavern. Sanctuary. Tale in trouble. Kan det vara den här? Eller? Mm-hmm. Kom ihåg, vad tänkte du fråga? Kommer du ihåg vad det rörde sig? Nej, jag får komma på den andra gången. Japp, det här var fan det. Japp, jag kan fixa den. Vad Why me again? Hallå! Så. Nu ska se om jag kommer ihåg. Kan jag hoppa över här också? Var det bra? Nej. Det var inte bra. Jag kan knappt över första hindret. Ja, du körde en extrem variant. Då. Har du lärt extrembanor i år? Nej. Får man lära sig någon vettigt förresten på A-licensen? Ja, nej, jag kan förstå det, för att jag tänkte det också. Jag gissade på att man skulle få lära sig det där. Men jäkla vad bassigt du spånar här, alltså. Det är helt galet. Jag tror inte det är så jävla bra grejer.
Jag tog för övrigt av vapen där borta som värt en tusen lappen bara som vet. Nej, fortsätt. Den där såg ju, den där var bara... Okej, den sköt snabbt, gjorde den. Det är bra färg. Magazine size. Oj, vad ska vi se? Nej, jag ska fan, jag känner det nu när det är sommar, så här fint väder och allting, men jag ska sitta hemma och bara ta ikapp alla spel som inte jag har gått med, bara för att få en plugg. Men på riktigt alltså, jag köpte Medal of Honor Warfighter på PlayStation 3 och jag köpte Assassin's Creed till PlayStation 3. Jag har inte spelat något av dem någon gång. Jag köpte... Ja, jag kan säga det också, att Medal of Honor Warfighter köpte jag på releasen. Ja, det är det som är grejen. Jag har fortfarande inte kört det. Hade det inte varit bara för att brorsan tjatade så mycket så hade fortfarande plasten satt ut kvar runt om. Alltså. Vet du något roligt? Run the car. Är det någon som vill ha det? Stäng snabbare nu. Ja, men kör på. Det är fett svårt att no-scopa. No-scopa kan jag hålla med. Jag hoppar ner här borta. Yay! Här borta. Kom hit. Whee! Långsakta men säkert går det neråt. Våga inte springa. Stå still. Now you be careful, honey. Fan, den bara studsar ner. Vi kommer dö! Oh, nej, min turret. Coming! Too much information. Varför gör jag sådär? Så styr Christian. Men vad fan? Hur svårt skulle det kunna vara att skjuta sin kompis i huvudet alltså? Så... Nej, nu skyndar vi oss lite grann. Så det här går för segt. Det här går ju för jäkla långsamt. Nej, det är en fluga här inne. Fan också. Hjälp mig! Ja, jag vet, men ni sprang ju om mig. Jag stod ju döda lite. Ja, jag vet, men jag ändrar mig. Om man gör det här landet nu. Det var gick bättre. Nej! Nej! Så där, jag försöker hela dig, men du bara springer fram och tillbaka. Bam! Åh, jävlar! Skit också. Jag vill bara gubbar som kan möta. Okej. Fan vad de låter. Hittar du en rolig tubbe? Aj! Oh, fan, gå laj! Du får hela upp den gamla hela vägen. För omväxlings skull. Han fastnade i taket. Okej, den här vägen gick inte att springa, vi får springa där uppe.
Why? Alltså, what the fuck? Jag är på den! Tack, ja. You got a lovely zero in your face. Oh. Oj, jag är nere. Vad fan, det var Christian, han får inte gå ner. Där är du. Jag ska försöka hela er på. Jag ska se vad fan, där har jag min bazooka. Så, ni fick ni i alla fall fullt liv. Men det var väl själva fan alltså. Så.